Det finns inget som jag tycker är så fint som när människor engageras ifrån hjärtat och sen ut i resten av både fysik och psyke och känsla och förstånd, intelligens. Man kan ta med allt ihop, men att hjärtat får vara själva grogrunden för det man upplever. Och då ska vi sjunga den här sången. Och var gärna med och sjung i kören, vad fint det vore om det blir sång, melodi, musik. Ner över bänkraderna här. Ska vi säga så att vi är med och sjunger? Ta fram den vackra, mjuka stämman som vi har. Sjung och tänk på människor som finns i din närhet just nu, som vandrar borta från Gud. Det är många som har en bakgrund i Guds familj, som idag tror sig vara utanför den gemenskapen. Egentligen är man inte, inte från Guds sida, men själv så upplever man att man har gjort saker, tagit steg, som gör att man, ja, man upplever sig vara utanför. Men Gud, han räknar med dig. Och i Guds hjärta, i Guds tanke, så är du inkluderad. Du är inte alls så långt borta från Gud som du har inbillat dig, utan du är väldigt nära. För att Gud, han finns vid din sida. Han är inte sån så att han går ifrån dig bara för att du tar några steg ifrån honom. En del säger ju, det låter nästan löjligt tycker jag, när det gäller fortkörning, att Gud går ut ur bilen när man kör fortare än 90. Då har man begränsat Gud till en liten stackars räddhare och som samtidigt inte har någon som helst känsla och vilja att hjälpa människor. Det är väl snarare så att när det börjar att bära undan i livet, och nu talar jag inte om hastighet i bil, men när det börjar att bära undan i livet, det är då Herren finns där att just vara oss till bistånd och hjälp. Så tänk inte så att jag är så långt borta från Gud för att jag har gjort det och det. Du är nära, därför att Herren är dig nära. Kom hem. Inte vilsna bara. Var är mitt vilsna barn i kväll? Det barn som jag länge sökt, som gjorde mig förr så glad och sen, som ännu jag älskar hör. Och var är mitt barn i kväll? Och var är mitt barn i kväll? Mitt barn, kom igen, se jag älskar. Oh.